Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋናይ ክርስቶስ መስኩልኩም Shalom Guds församling, Guds frid och Guds nåd vare med er. ሎም ድማም ትኩል ጊዜ ዝበለጸ ቃል ንድበለጸ መዓልቲ ሒዝናልኩም ንመጽእ ምስሓውና አገልጋለ ሰም አናሓውኩም ሰላሐዲን ካብ ናይ ሲአርጂ ስቱዲዮ ነዚ መዓልቲ ድኾውን ናይ ህይወት ቃል ሒዝና መጽኢና ኣለና Och där är broder Saladin och broder Messam som har kommit med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. إذا ما عندك قال تكافلوا سبات كلهم أتليس نعسر تسب ذات مرتزئة تسمو عاد اللهم نعسر تسب سبسكرايب نخجبر أحلفوا شير بولو كل جزء مثلا مساهم عاتيو كبارغ مسكرنا لكم ككومنت تصحفوا لنا. Och för er som lyssnar idag, skicka det här, dela det här med 10 personer så att de också får ta del av det här välsignelseordet. Och för er som vill dela något som ni har fått ta del av det, skriv till oss i kommentarerna eller skicka till oss. Praise God. مصحف قدوس لما أنت نكافلو حريات دبليو. Och dagens ord som vi kommer kolla på är utvalda. نحنا حريات ولدو أملاخنا. Vi är ett utvalt släkte. مصحف قدوس قدامي بيتروس معرف قلت تقصيتشعته. I första Petrusbrevet kapitel 2 vers 9. نسخاتكم جنا دجنت اتي كاب صلمات ناب زغرم برهان دصوعكم مانت كتنغرو حري ولدو ناي منغست كهنت قدوس حزبي طريت املاح زخونو حزبي يخم. Det står i vers 9. Men ni är ett utvalt släkte, ett kungligt prästskap, ett heligt folk, ett Guds eget folk för att förkunna hans härliga gärningar, han som har kallat er från mörkret till sitt underbara ljus. እግዚአብሔር አምላኽ ናቱ ደግነት ናቱ ክብሪ ናቱ ጽባቐ ናቱ ብሉጽነት ኣብ ህይወት ንኽንገልጽ ነዚ ዓይነት ደረጃ ነዚ ዓይነት ህይወት ሰሓሪና Så Gud har utvalt oss för att vi ska kunna manifestera hans godhet, hans ljus och hans härlighet. ስለዚህ ደግነት አምላኽ ንኽትገልጹ ዝተሓረየ ህይወት ዘለኩም ኣቅድሚ እግዚአብሔር ኣዝኹም ሕሩያት ንስኹም ኢኹም. Så det är ni som är utvalda av Gud för att ni ska kunna manifestera fram hans härliga, hans ljus. بخال أزاراربا أنت دا حريات مخانكم كبرهلكم جميرو أب كل تأتوه زبالة حريات مخانكم كتريخ جمهوريهم. Och när ni börjar förstå det här att ni är utvalda från Gud så kommer ni börja se vart än ni kommer in. Det är utvalt resultat som ni kommer börja manifestera fram. سلازو كل زبالة أناقر نسخن تدليويهم. Så allt det som är bästa, det är det som följer er. مغنيات بتأزيو لعليك زيابير نبلوت أناقر تحريخهم يخم. Och det är för att tack vare den högsta guden som har utvalt er, han har utvalt er för det bästa. كم زي عينتها تحساس بايها لهم. Det är sådana här tankesätt ni behöver ha. بحجي كم زي حراسبكم كما يتنبروا. Börja inte, lev inte så som att ni ska bli utvalda i framtiden. نونو أكاديمي زيابير زتحري مغوس زرخوب مخانكم نرؤسكم في الأدوار. Börja lära känna er själva som att ni är redan utvalda och att ni är kallade av Guds nåd redan nu. كريستنا ناي حريات هيوتيو. Det kristna livet är ett liv av de utvalda. مصحف قدوس كزارب كله ماتيوس 22:14. I Matteus evangeliet kapitel 22 vers 14. صوعات بزحات يوم حريات جنا حيدات يومي. Det står många är kallade men få är utvalda. سلازي أنا نسوق من كافتم حيدات حرياتنا. Så jag och du är en av dem som är få utvalda. سلازي أب كل تخلوا نجارات حريات مخانكم نرؤسكم تقبلوها. Så vart än ni går börja acceptera i ert sinne att ni är utvalda. بلوص نجاري زهرة. Det är endast de bästa som är utvalda. بجزء أبير حرياتكم مالت. Att ni är utvalda av Gud betyder نأملاخ نيمج الرشا بلوصات نسوقهم يخم مالتيو. det betyder ni är Guds det bästa som finns. سلازي كل بلوص نجار دحريكم كخيد ناي قدني. Så allt det bästa ska följa efter er, det är ett måste. كل صبوا أفضل جناحكم كخفتوا لكم ناي قدني. Att alla bästa dörrar ska öppnas för er, det är ett måste. مخنياتو نيتشركم ماننتكم هيوتكم أزيو حري عينت هيوت سلازخونه. Och det är för er natur, er liv, er livsstil, det är väldigt utvald. لو ما أوجو Så tala ut idag. أبزختكم كله Vart än jag går, حري سلازخونكو. eftersom jag är utvald. زبلت أنا قرن عايز خفت بلو. Allt det bästa öppnas för mig. إخزابير أملاخ. Och Herren Gud, حريات دقم وعنكم يدفلتكم. Gud känner er som att ni är hans utvalda. نأملاخ the best دبلت صفترات نسوق ميخم. Det bästa skapelse som Gud känner till, det är ni.
أنت أنا أملاك حريت خونكي. Så om du är utvald för Gud. سبي حريك أي حريك بزيجدس. Så varken om en person gör dig utvald eller inte. حريت خمو خانك جن أيوك تلكنيو. Det förändrar inte saken att du är utvald från Gud. سلذا أملاك حريات كبلنا. Så om Gud har kallat oss utvalda. سبات كحرينا أين تصبه. Så låt oss inte förvänta oss bli utvalda av نحنا نرأسنا كم حريات نقبلها. Låt oss börja acceptera oss själva som utvalda. شعوب وزحت كوبولنا يوم. Då kommer många acceptera oss. نسكم بتخلوا زغلوا الأملاك حرياتكم. Och ni är utvalda av den högsta som kan förmå göra allt. حريات تخونكم أكد مع انتي زابير أزيكم بلوتاتكم. Och om ni är utvalda så är ni väldigt värdefulla inför Guds ögon. Enjoy your life. Njut av ert liv. Amen. Amen.